Vi ska titta på derivata och derivatans definition. Derivata. Det kommer från franskans derivé och betyder härledd. I matematiken är derivatan en riktningskoefficient. Det vill säga tangentens lutning. Vad händer med funktionen just i en speciell punkt? Hur mycket lutar kurvan just där? Den skrivs som f' av x. Så den här lilla primtecknet här talar om att det här är derivatan och inte funktionen. Om vi tänker att vi har en funktion här så kan vi ju ta fram en tangent i en punkt. Vi har x. Och då om vi räknar ut x-värdet, stoppar in x-värdet i funktionen så får vi fram y-värdet som då är f av x. Vi tar en punkt till där vi har ett avstånd mellan de här punkterna som är h. Så kommer y-värdet där vara funktionens värde när x-värdet är x plus h. Så säg att vi har ett avstånd på 2 här emellan och den här är 4. Så kommer det här x-värdet vara 4 plus 2. Och då kommer det här y-värdet vara det vi räknar fram om vi har 4 plus 2 som x, det vill säga 6. Här kan vi göra en sekant som är en rät linje mellan två punkter på en kurva. Och vi kan ta fram förändringen i x-led och förändringen i y-led. Och med hjälp av de här två så kan vi beräkna sekantens lutning. Det vill säga vi tar förändringen i y-led delat med förändringen i x-led. K-värdet blir då, om vi tittar på förändringen i y-led så blir det punkt nummer 2s y-värde minus punkt nummer 1s y-värde. Det vill säga f av x plus h. Minus f av x. Och sen ska vi dela på förändringen i x-led. Som i det här fallet blir h. Eftersom avståndet mellan de här två punkterna är h. Så om vi nu låter det här avståndet minska så mycket som möjligt. Här ligger punkterna precis bredvid varann. Men så att den nästan ligger på varann. Då får vi någonting som kallas för en tangentslutning. Och tangentens lutning beräknar vi nästan på samma sätt. Vi gör det på det här sättet men vi skriver lim där h går mot 0. Det vill säga där det här avståndet blir så litet som möjligt. Med hjälp av derivatans definition, den hittar du på formelbladet. Där har vi f' av a är lika med lim som innebär att vad händer med den här funktionen när h går mot 0? Jo, då har vi f av a plus h, precis som i föregående exempel, minus f av a, delat med h. I föregående exempel så istället för a så skrev vi x. Och vad betyder derivatan nu då? Tänk att vi har en funktion. Så här har vi en sträcka och en tid och det händer en massa saker i den här funktionen. Och vill vi då ha reda på lutningen vid en viss tid så kommer den lutningen att vara derivatan. Och den visar då den hastigheten som man har haft. Man kan tänka sig att när man deriverar någonting så kommer vi ta enheten som vi har från y-axeln, funktionens enhet, delat med variabelns enhet som i det här fallet är 10. Så då får vi en hastighet i kilometer i timmen. Om vi istället har en hastighet på ena axeln, på y-axeln, funktionens axel och en tid på variabelns axel så kommer vi att få enheten i meter per sekund delat med sekund. Som i det här fallet blir meter per sekundkvadrat. Och det är en acceleration. Det vill säga hur snabbt förändras.
förändras hastigheten vid ett visst tillfälle? Hur snabbt accelererar vi? Vi kan ta ett annat exempel där vi har en kurva där vi tittar på antal bakterier i en provsamling efter en viss tid. Och här innebär derivatan tillväxthastigheten, det vill säga hur snabbt förändras antalet bakterier vid en viss tid. Så då har vi bakterier per timme, det vill säga enheten från funktionens axel delat med enheten för tidens axel. Nej, för x-axeln. Variabelns axel. Så, hur gör man nu för att beräkna det här gränsvärdet eller beräkna derivatan? Jo, jag har en funktion av x som där x plus 3 är funktionens ekvation eller funktionens värde. Och vi vill ha reda på hastigheten då x är lika med 2. Det vill säga derivatan då x är lika med 2. Så vi stoppar in det i derivatans definition. Vi har f' av 2 är lika med lin. H går mot 0. Och istället för här så skriver vi 2 plus h. Och det är alltså vår y2. Och sen här skriver vi f av 2. Och avståndet delta x var då h. Så vi går vidare här och stoppar in det här i våran funktion. Sen har jag skrivit stoppat ner minus och h-värdet. Men här ska jag ersätta det med det värdet vi får här. Eftersom x är lika med 2 plus h så kommer vi få 2 plus h plus 3. Och här kommer jag ihåg parentesen. Då är x lika med 2, så istället för x här så stoppar vi in en 2, så då får vi 2 plus 3. Vi förenklar. Vi tar ner alltihopa igen. Där kan jag inte göra så mycket. Här kommer minustecknet påverka båda, eller jag räknar ihop den först. I det här fallet så väljer jag att låta dem stå kvar eftersom jag vet att jag har samma här borta. Då får jag minus 2. Och minus och plus 3 blir minus 3. Och här ser jag nu att tvåan här, 2 minus 2 tar ut varann och 3 minus 3 tar ut varann. Så jag får bara h kvar. Så då har jag h delat med h. H delat med 2 är 1. Så när h övergår mot 0, då kommer jag fortfarande 1. Så då vet jag att lutningen när f' av 2 kommer att vara 1. Det vill säga hastigheten i just det läget. Så här har jag min funktion x plus 3. Och här har jag derivatan. Och då vet jag att lutningen var jag än går in på den här kurvan. Och i och med att det är en rät linje så är den densamma. Kommer alltid att vara 1. Så där är f av x och här är f' av x. Och nu ska jag istället räkna ut f av x. Jag har en annan funktion. F av x är lika med x i kvadrat plus 3x. Och jag ska räkna ut värdet när x är lika med 4. Jag stoppar in det i derivatans definition. Och låter h gå mot 1. y2 här är f då variabeln är 4 plus h. Och här har vi f av 4. Skriver om det. Stoppar in 4 plus h istället för mina x här. Kom ihåg parenteserna. Och då får jag 4 plus h i kvadrat plus 3 gånger parentes 4 plus h. Och så ska vi då ta bort 4 uppe till 2 plus 3 gånger 4. Det innebär att vi får f' av 4. Vi förenklar. Här använder vi kvadreringsregeln och får det till 16 plus 8h plus h i kvadrat. Här multiplicerar vi in 3 gånger 4 och 3 gånger h. Så vi får plus 12 plus 3h.
Och här tar vi minus 4 i kvadrat som blir minus 16. Och vi tar minus 3 gånger 4 som är minus 12. Ta bort det som är lika. Som här är 16 minus 16. Vi har 12 minus 12. Det vi har kvar stoppar vi in här. Här har vi 8h plus 3. Så det blir 11h och vi har h i kvadrat. Så 11h plus h i kvadrat delat med h. Vi går vidare och faktoriserar för att få bort h i nämnaren. Och då tar vi alltså ut h från båda här. Och där de tar ut varann. Och när h närmar sig 0 så kan vi alltså använda oss av 11 plus h. Och 11 plus 0 är lika med 11. Och det innebär att hastigheten då x är lika med 4 kommer att ligga på 11, lutningen på tangenten. Och här har vi en till. Vi har x i kvadrat plus 5x. Och här låter jag x vara lika med a, för då får jag en allmän formel. Stoppar in det, eller här är ju direkt från derivatans definition. Om x är lika med a plus h, då får vi a plus h i kvadrat. Sen har vi 5 gånger a plus h och så minus, kom ihåg parentesen här. Stoppar in a i den ursprungliga formen, då får vi a i kvadrat plus 5 gånger a. Vi går in och förenklar. Här använder jag kvadreringsregeln och får a i kvadrat plus 2ah plus h i kvadrat. Sen multiplicerar jag in 5 i den här parentesen, då får jag plus 5a plus 5h. Så när jag minus det jag har här, det blir minus a i kvadrat och minus 5a. Ta bort det som är lika. A i kvadrat minus a blir lika och lika. Det är samma men med omvänd tecken. Och sen har vi 5a minus 5a. Skriver upp det jag har kvar. Ser om jag kan faktorisera ut ett h så jag får bort det jag har i nämnaren. Och det kan jag. För h gånger 2a är 2ah och h gånger 5 är 5h och h gånger h är h i kvadrat. Jag kan ta bort h delat med h eftersom det blir 1. Och så länge h inte är 0 så stämmer den här. Och sätter jag då in, låter h närma sig 0 eller vara så nära 0 som möjligt. Då kommer det bli så litet så att jag inte behöver räkna det. Och då får jag 2a plus 5. Och det här kan jag sedan använda vid vilket värde som helst. Om jag vill ta reda på hastigheten när x är 2 så kan jag direkt sätta in det här. Då har jag 2 gånger 2 som är 4 plus 5 som är 9. Och vill jag ha hastigheten när x är 3 då får jag 2 gånger 3 plus 5. Det vill säga 6 plus 5 som är 11. Vilket innebär att har jag flera hastigheter som jag ska räkna ut så kan det vara lättare att göra så här en gång än att göra om alltihopa flera gånger. För den här proceduren är ju ganska långdragen.